4 raka säsonger och Vegas varit en tung utmanare på västra sidan. Nu har man dessutom adderat Jack Eichel till en redan vass laguppställning. Men för första gången är det inte helt säkert att vi får se William Karlsson och Golden Knights i slutspelet. Just nu är laget på jakt efter en av de sista platserna med mindre än 10 matcher kvar av grundserien. Du fyller ju 30 år nästa gång du fyller år. Mm. Du har precis fyllt 29 kan man också poängtera. Men börjar du känna dig rutinerad? Ja, man gör det lite mer. Bland gänget som går över bussen först och sådär, planet och så vidare. Och sen, ja, det har ju kommit in ett par yngre gubbar. Så när man tänker efter så det är ganska stor åldersskillnad, även fast kanske... In i skallen kanske vi är samma ålder. Så det är galet när man tänker på det. Det är femte säsongen i Vegas då. Ni gick till final direkt första året och ni har ju varit topplag i ligan egentligen varje år. Men hur har de här åren varit för dig? Väldigt roliga framförallt. Det är roligt att vara topplag såklart. Och det är kul för mig personligen att man fick ett uppsving efter att ha varit i Columbus. Man får spela med offensiva situationer och sådär. Så, de här 4,5 åren som det har blivit nu har varit riktigt roliga. Och det, allt med runt omkring Vegas har varit mycket roligt också. För att man har köpt hus och sådär och man känner sig hemma. Om vi tittar lite på konkurrensen i väst då. Vilka lag, eller vilket lag tycker du har varit bäst i år av de ni har mött på er sida? Så Colorado är alltid upp, alltså där uppe. Vi mötte ju i och för sig dem väldigt tidigt och vi vann. Men de är bra. Jag tyckte Nashville kändes stabila. St. Louis är alltid stabila också. Minnesota. Det är mycket central divisionen som är bra. Men sen, ja. Nu har Edmonton haft lite tungt på senare. Men man får alltid se upp med dem. Calgary har också varit rätt bra i år. Det känns som att det är många lag som är med och stampas där uppe i toppen. Men om det är ett lag så är det väl Colorado och de har sett riktigt fina ut. Om vi säger att ni skulle gå till final i år då. Om vi leker med tanken lite grann och du får välja en finalmotståndare. Vilka skulle man helst vilja möta i en final och varför? Ja, det är en bra fråga. Jag vet inte, vore det kul att slå... Tampa då, och förstöra deras chans till en three-peat. Det är väl det jag kan tänka på just nu. Spelar inte så jättestor roll, men om man får leka lite med tanken. Det är alltid kul att förstöra en fest. Jag träffade Anton Forsberg där också nyligen. Och det blev naturligt att prata lite om JVM naturligtvis. Jag träffade honom i Calgary. Ja. Vad är dina starkaste minnen från 2012? Det är väl någonstans runt där Mika när han avgör. Glädjeruset, allt det där. Hela upplevelsen var ju sjuk. Tyckte Calgary var en riktigt bra stad att ha JVM i också. Vi mötte de mindre etablerade länderna och du vet, det är typ fullsatt på läktaren och sådär. Så det var ju på så sätt så också var det jättekul upplevelse. Det är alltid kul att vinna guld också. Såklart. Det är kul att partaja efter. Så vi fortsätter lite på landslagsspåret. Du har vunnit JVM naturligtvis. Du har vunnit VM-guld. Alltså, hur mycket längtar man efter att få vara en del av en OS-turnering eller en turnering där de bästa möter varandra? Alltså, jag minns ju när jag var ung grabb och kollade på OS och du vet, alla bästa spelade mot varandra. Och det var ju en stor dröm. Så det är riktigt... Synd att de två senaste inte innehåller de allra bästa. För mig personligen, det är, som jag sa, det har alltid varit en dröm att få tävla med en olympisk medalj. En guldmedalj och representera Sverige. Det skulle väl vara det efter Stanley Cup, det högsta man kan tävla om i hockeyväg. Det är ju lite snack nu om
ett World Cup eventuellt 2024, ska jag säga. Det är inte samma sak för mig. Är det inte det? Nej, det är OS och OS. World Cup är bara... Visst, det är de allra bästa, men... Jag vet inte, jag tycker inte det har samma betydelse. Inte för mig i alla fall. Inte samma tyngd? Nej, precis. OS är ändå OS. Mm. Och... för mig väger det tyngre än en World Cup som man bara gör lite då och då för att tjäna lite pengar. Skulle jag få chansen skulle jag ju såklart säga ja. För det skulle ändå vara mäktigt att få spela med alla de här grymma svenska hockeyspelarna vi har i ligan och kämpa sida vid sida med dem. Så det hade ju såklart varit jättekul. Men om man ska sacka betydelse om en guldmedalj så... Ja. OS är OS. OS är OS, ja. Det var det jag växte upp med nu. 2006 när de avgjorde och Henkel Lundqvist gjorde den räddningen i slutet. Klassiska grejer. Jag nämnde ju det tidigare, men du fyller 30 nästa år. Hur har du förändrats under de här åren om man kollar sett till vilken spelare du är idag och sett till kanske när du kom över och vad händer år efter år när det gäller vad man är för typ av spelare här borta i ligan? Man känner sig kanske lite mer etablerad, antar jag. Man går inte in i en camp och tänker liksom, man är inte stressad på sätt att liksom, shit, du måste göra si och så, du måste göra att de måste se vad jag kan göra och sådär. Utan tränarna och så vidare, de vet vad jag har att erbjuda. Så det är väl en grej. Jag går inte på krogen lika mycket. Det har väl med att jag träffade en tjej i Vegas. Så, det har ju förändrats. Jag vaknar gärna upp och mår jäkligt bra en söndag morgon. Har man lärt sig ganska underskattat. Det är väl, jag ska gifta mig i sommar. Sådana saker. Så man börjar bli stor. Även om man vill det eller inte. Så tiden går och skulle växa upp någon gång. Det var min nästa fråga faktiskt. Hur går det med planerna då? Har ni kommit någon vart? Jag tror det går bra. Jag gör inte så mycket. Vi har ju en bröllopsplanerare och sen Emily sköter ju allt det där. Så det, jag tror det går bra. Det känns bra. Är det Vegas som gäller eller? Ja, vi kommer gifta oss i Vegas. Så. Okay. Jag var och såg allt där vi ska vara och så vidare. För, och det har blivit någon månad sedan nu. Mm. Det var för första gången. Så jag tackade ja utan att veta vad jag tackade ja till. Men som sagt, jag litar på bruden. Så, och... det tror jag kommer bli bra. Det kändes på riktigt när du fick se vart ni ska vara och sådär. Ja, precis. Man börjar föreställa sig hur det kommer se ut och sådär. Så. Ja, men det går. Det blir nog bra. Är det stort bröllop eller? Hur stort? Ja, är det stort liksom? Alltså, mindre, ja. Lite större? I svenskt mått och mätt så är det väl ganska stort, tror jag. Vi vill bjuda in en 150 pers i alla fall. Så är det stort? Ja. I svensk mått känns det stort. Ja, men det tror jag. I USA kanske är litet. Ja, säkert. Känns som att... De är bra på att trycka på här. Ja, precis. Ja, nej men det blir nog... Det blir stort. Det blir en bra partär.